Här sitter jag, och vad är jag? Jo, jag är jävligt nöjd över min nya klocka från RacingTime. Det är en riktig watch for a champion, och jag har nummer 126. Supernöjd, tack så mycket. Jag vill tacka RacingTime för den här vackra, fina presenten, den här klockan. Det här är Dogge Doggelito. Tjo, vad händer Len? Det här är Dogge Doggelito, världsmästare i rap och... Mikaela Laurén, världsmästare i boxning. Och vi sitter här med våra nya schyssta klockor från RacingTime. Klockor för champions. Det är så vi rullar. Champions för champions.